Ström Jansson och Marie Jansson. Det är Anna Fredén som gör en kanonstart. Det kommer det också till Kasseberg. Anna Fredén och Kasseberg är uppåt på första nu. Kasseberg är fördelning för Anna Fredén. Janne Hedström på Björfjärde. Där har vi Janne Jansson och Marie Jansson. Upp i vänd då igen. Josefin Kasseberg från Kasseberg i ledningen. Fullt plötsligt för Anna Fredén från Fäger och Åsgård. Hanna vek av ganska så det skedde på. Kasselberg in mot mål och tar en skjutsvänger. Vi har kommit in i avslaget nu. Och Kim Kasselberg. Vi får Hanna Fredén på en annan plats. Vi kommer då ha fått en sexa poäng. Och det kommer också räcka på 1-0.